så sjukt. Alltså det är så jävla sjukt. Vad? Nej men att det har tagit 2 år att få tillbaka ett klädsätt. Och jag är verkligen ingen materialist. Alltså jag ger bort saker till folk hela tiden. Så här kläder, smycken, parfymer. Vad är det som är så speciellt med det här klädsättet som att du har? Att det är så jävla snyggt och passade mig så bra. För jag har en kropp, väldigt kurvig kropp. Och just det klädsättet blev jag förälskad i. Och jag har försökt få tag i det i 2 år. Men till Bangladesh-resan 2016. Och du vet varje gång jag ska liksom fråga. Ska man säga, vi ska strax prata om Nordkorea. Kom igen. Nej, men alltså Bangladesh är ju ett bra. Det är ju ett, liksom, de är ju en massa amerikaner nu. Så vi får vara snälla mot dem. Skitsamma. Det här klädsättet i alla fall. Och då har hon skrivit, ah, men absolut förlåt gumma, jag ska lämna tillbaka det, bla bla bla. Varje gång jag frågar, men när kan du lämna det då? Då har hon skrivit liksom, då har hon inte svarat. Men får jag fråga så här, är det bara jag som inte vet vad ett klädsätt är? Nej, alltså. Det är ett nytt ord för mig. Vad är klädsätt? Alltså det är liksom ett broderat linne. Det känns väldigt brett. Och shorts till, så det är ett sommarsätt liksom. Ah. Som en jumpsuit fast den sitter inte ihop. Nej. Och det är liksom inte high fashion, nej. Förstår ni? Men det här är viktigt för mig. För dig är det viktigt. Ja, för mig är det viktigt. Och jag vill ta yogabilder i Vietnam om 2 veckor. På stranden i soluppgång med det här klädsättet. Jag har PMS nu, så då tänkte jag, nu får du fan vara nog. Och skrev till henne. Skicka det här jävla sättet nu. Och jag har fortfarande inte fått det. Det var flera dagar sedan. Varför, om det här klädsättet nu betyder så jävla mycket för dig. Varför lånar du ut det in the first place? För att hon är så jävla snäll och gullig. Och vi jobbade ihop då. Ja, och dagen efter konserten som jag bjöd henne på dessutom. Så frågade jag henne. Var är klädsättet? Om jag tar med dig imorgon. Och sen så liksom händer det aldrig. Ska jag berätta? Vi har... Varför hur kan man vara så lat? Och hon har liksom blivit curlad då sen hon var 10. Varför sen hon var 10? Nej men du vet, det är inte hyfs. Nej det är det inte. Om jag hade lånat något av dig. Ett klädsätt. Ja, då hade jag liksom frågat. Då hade jag hört av mig till dig. Du skulle inte behövt tjata på mig. Det är så det har varit. Ja. Så liksom, give me fuck. Jackie. Jag tror att du vi förstår. Vi har varit hemma hos Mikaela. Här är klädsättet! Vänta. Alltså hennes Molly, som hon heter i Dolly, hennes kille har mejlat mig hela kvällen. Ja. Att mina sunkiga kläder som hon har haft i källaren, skulle han torka, han har torkat sin röv med dem. Så kunde jag sälja. Det här är Robin Stenberg, Farmen Robin 2015. Det är inte min arena. Kan någon lukta på dem och se om de har röv? Nej, jag har printscreens på det här. Han har skrivit att han har torkat dem. Jag är ledsen. Jackie, det här... Någon lukta på dem. Det finns en vegetation i kändisvärlden där det här pågår. Det är härligt. Vill du ha klädsättet eller inte? Ja, fast jag vill inte röra dem händerna för det är röv. Vi får ta in någon plasthandske.